Varje dag försöker jag och mina kollegor förstå hur cellerna i våra kroppar kommunicerar med varandra. Cellerna pratar faktiskt hela tiden. Och det är när det går fel i de här samtalen som det kan leda till sjukdom, till exempel cancer. Jag heter Johan Kröger och arbetar som forskare vid Uppsala universitet. Nyckeln till framgång är samarbete. Samarbete kan få idéer att leda fram till nya läkemedel, nya metoder som faktiskt räddar liv. Jag har gjort en fantastisk resa tillsammans och med hjälp av kollegor vid UU Innovation. Tillsammans har vi lyckats ta fram en ny metod som kan användas inom medicinsk forskning och framförallt cancerforskning. I 2006 höll jag och min kollega Sara på att utveckla en teknik som gör det möjligt att filma celler när de rör sig mot olika signalerande ämnen som finns i kroppen. Och det visade sig att vår metod fungerade riktigt bra. Så bra att många andra ville använda vår metod. Vi märkte att det fanns ett behov och det verkade finnas en marknad. Men hur skulle vi gå vidare för att skydda våra idéer? Och hur bygger man ett bioteknikbolag från grunden? Vi var ju forskare, inte entreprenörer. Vi fick rådet att kontakta UU Innovation som hjälper forskare med just det här. Genom UU Innovation kom vi i kontakt med en rad olika experter. Vi fick bland annat hjälp med att granska våra idéer, patentrådgivning, hjälp med affärsutveckling och affärsjuridik. Vi fick också hjälp med att skaffa finansiering och inte minst tillgång till ett brett nätverk. Detta gjorde att vi fick kraft, kunskap och inspiration för att bygga vårt bolag, Gradient Tech AB. Det har varit otroligt spännande att få följa Johan och få vara delaktig i hans resa. Från en ursprunglig idé till någonting som har utvecklats till en världsledande produkt. Och idag har då kunder i USA, Europa och Japan. Konkurrensen är stor. Vi tävlar mot internationella jättar, men vi siktar mot stjärnorna. Och oavsett hur det går så har vi lärt oss oerhört mycket av vår resa. Och det har man själv och alla omkring sig alltid nytta av. Det viktigaste tycker jag är att våga. Att se det som ett äventyr. Om jag skulle ge ett råd till någon som har en idé men inte vet hur man utvecklar eller gör någonting mer av den, då är mitt råd att kontakta UU Innovation. De hjälper dig att komma framåt. Man har ju absolut inget att förlora. För oss var detta helt avgörande.